Det är det här handlar om. Tystnad. Har du varit med om en sån tyst utredning någon gång? Men någon måste ju veta något. Men folk är rädda, du vet. Jag har ringt brorsan Kjellar flera gånger när han svarade. Han känner på mig att den lilla pojken, han vet något. Han vet något. Ja, han ju. Men är det någon som har sett honom överhuvudtaget mer än du? Vad menar du? Jag menar, är det någon som har sett den där pojken mer än du? Taxichefen sa att han hörde lätta steg och någon som cyklade därifrån. Och så fort jag ska försöka prata med pojken så sticker han. Ja, det är klart. Det är ju ingen som vill prata med oss. Har du inte fattat det? Kvart över 12. Det är midsommarafton idag. Lite sömn kanske inte skulle skada innan man ska gå till Halders. Kan man ta en dricka här, tror du? Kommer du ensam? Ja, hur så? Det är två saker vi måste försöka förstå, är det inte det? Ja, kopplingen mellan Said och hans fru, vet hon. Shanaz. Mm. Och? Då måste jag få tag på vapnen någonstans. Tycker inte om de här madrasserna, Hussein och Husseins lägenhet? Grannen sa att det var mest kvinnor som besökte honom, bara någon enstaka man. Det är något där som inte stämmer. Erik? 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 Vi är klara. Somna visst. Gud, vad fin han är. Jättevacker. Kom då.